can share a love divine. Please don't make me wait again. When will you say yes to me? C'est si bon de partir n'importe où, bras dessus, bras dessous. Får mycket att göra med varandra i framtiden. Det här är kan jag verkligen undra om det blir så. Det här är ett strategiskt läge för oss i krigsmakten, nämligen. Väntar du besök? Nej. Nej, för annars hade du redan varit här. Två militärer. Vad fan som är militären mig? Vi ska ha en militärförläggning här på din gård. Vi kanske ska fortsätta där vi var för 5 år sedan. Minns du det? Jag viskar i ditt öra. Men mamma. Nej, nu ger jag sicken hacka. Far, vad ska du med byssan? Herr Kristensson, håll truten din förbenade varv. Försvinn härifrån innan du får en hagelsvärm genom skallen. Då skulle jag vilja att du skickar hit springpojken med ett halvt kilo salt. Nej, men god dag, herr Blomqvist. Så rart av grosshandlaren att komma ut ett slag. Så roligt. Ja, nöjet är helt på min sida. Nej, men snälla du. Nej, men hur du ser ut, får jag se. Men vad är det med henne? Så hon ser ut. Ja, att hon har gått och klagat med någon i käften här, men... Ja, det bröt ut, tror jag det. Nej, men Ola, är du också dålig? Nej, det var det värsta. Det är ju en fullständig epidemi. Nils Erik, jag går över till Agda ett tag på en kopp kaffe. Ja. Nej, Matilda lilla, det gör du visst inte. Vem skulle hindra mig? Du kanske? Den där förbenade träbocken. Jag vill be om ursäkt. Jag har betett mig som en gammal tjurskalle. Men jag ska aldrig glömma att du vågar livet för Greta och vårans skull. Ja, men det var ju bara hembränt här. Jo, men det visste du inte innan, min pojke. Och är det så att du fortfarande vill ha en tvärvig till svärfar, så har ni min välsignelse. Men Nils-Erik! Tigkärring. Du ville kasta vår dotter till en spion. Nu är det jag som bestämmer svärson. Vilka puvar! Wow! Yesterday. Ja, det var inte förra veckan. Ja, jag tycker ni låter som förr i alla fall. Ja, men det är...
minnena kommer så ofta till mig. Nu är allt borta, jag fattar det. Och så gör du så här. Ja. Ett, två, tre. Fyra. Ja. Fem. Men vi var ju sex. Var är Cassandra? Remember to let her under your skin and you begin to make it better. In other words, please be true. Cassandra! Är det du? Jag tyckte det var en ung flicka som just sa det där. Ja, men det är Cassandra! Jobbade mig upp, blev chef inom vården, tjänade pengar, köpte värsta gården. Träffade en snubbe och fick en gosse till. Men livet blir inte alltid som man vill. Den här förlorar en annan, vinner en annan, har I want Miss Baltimore crushed.
Hey Tracy, hey baby, look at me. I'm the cutest chick that you ever did see. Hey Tracy, hey baby, look at us. Where is the deep that has a pair? Känner Sofia. Så du rör inte, fattar du? Jag vet inte vad du tror, men vi är fortfarande tillsammans. Så lämna den i fred. Det är fast rannat, det är någon som tror på mig när jag pratar.
jag och barnen bor med henne i några dagar. Hon skriver ner och påpekar alla gånger hon svamlar om troll och andra konstiga grejer. Vakna! Det är dags att gå upp! Vakna! Så det var syga! Kom igen! Vad det stinker! Ja, verkligen. Jag hatar att vara här. Så kul att vara här, mamma! Ja, det ska bli så trevligt! Ja. Jag glömde visst mig i bilen. Du måste vara sminkad, en krage som är minkad. Och alltid spela moren varje dag. Till dig på tv-shop. Eller ännu bättre, vi går till en riktig shop. Ja! Jag skulle vilja skriva ett reportage om din farmor. Och kontrollen förstås. Jag tror alltså på din farmor. För när jag var liten, då gick jag vilse i skogen. Och jag blev räddad av en varelse, så jag alltid minns det som ett troll. Vad är det ni två håller på med egentligen? Försöker ni kasta ut mig härifrån? Om jag in på ett hem. Då kändes det helt tomt i mitt liv. Jag kunde inte vänta ända till nästa nyår. Där jag var tvungen att lämna landet för storstan. Jo, jag skulle köpa ett kontantkort. Jaha, Telia eller Tele 2? Ja, det är de där. De bra? Ja, det går att ringa och surfa med båda två. De passar i alla telefoner och plattor. Och de kostar? Från 99 kronor för en månad. Oj då! Ja, det var ju inte jättemycket, men en liten hacka var det i varje fall. Och man vill ju liksom inte köpa grisen i säcken, så att säga. Ingen fara, här har vi alla korten på bordet. Min far blev nu min svärson. Allt blev så konstigt nu. Min dotter blev min mamma. För hon var ju pappas fru. Och allt blev etter värre, förändringen var snabb. För plötsligt var jag fader till en pigg och vaken grabb. Akten som kunde brassa mers, göra ett slag, snöra ett stopp. Akten som kunde akter, törs, göra en sommar. Ja, vi skulle egentligen till Syrien. Men när våran navigatör skulle ta fram Damaskus på Google Maps så slant han med tummen. Och det blir Dammgata. Här är vi. Men kvinnan är ju också maka. Hon rålagar mat och putsar skor. Men efter kaffet vill man ha så längre kvinnor än stigar med glas. Vi satt och tittade på tv. Det var några skägg och... Pitt! Då dök det här gräsliga upp inom honom. Pitt! Han säger så i ett kör. Pitt! Tror ni inte att du också känner Pustas sång inom mig? Skulle också vilja sjunga. Och spela. Dansa. Men en svensk! Han sjunger inte, han spelar inte, han dansar inte, han är tyst och stilla, fattar ni?
att det här skulle hända mig just idag också när jag får brev från kungen. Kungen? Kungen. Hans majestät konungen har idag gett oss rätten och nåden att få använda vårt nya familjenamn. Smygebratt. Hej och hå, hej och hå, de små, som en dörr mellan skog och haga. Lilla kö, vi ska stå till sådant då blir blå, till sådant då blir blå. Ja. Bye.
lärare, regiassistent och servicepersonal. Och hon har alltid varit lika duktig, varm, glad och pålitlig. Hon är den bästa representant vi kan tänka oss för vår förenings sätt att arbeta. Och hon heter Agnes Åström och kommer förhoppningsvis att... Han har genomfört dessa produktioner med entusiasm och kompetens. Och de har dessutom varit av stor betydelse för föreningens ekonomi. Vi talar naturligtvis om våra höstfarser och om Ingemar Bengtsson. Förutom att skriva manus till ungdomsmusikalerna har hon bland annat regisserat och koreograferat barn och ungdomar och gett dem möjlighet att prova på att stå på scenen. Med sin talangfullhet har hon på ett positivt och engagerat sätt inspirerat barn och ungdomar och är en värdig mottagare av årets ungdomsledarpris. Fjugestad den 17 mars 2015, och då har jag skrivit under det. Varsågod Elisabeth. Tack. Kan man jämföra olika saker och se vad det blir för långsiktiga effekter av det? Kanske. Botniabanan, Nordbotniabanan och nu allra elefantligaste elefanten, höghastighetsbanan. Och då är det inte längre den här typen av analyser som spelar in, utan då är det ren och skär politik och ofta kohandel, och då är det helt andra lagar som gäller. De analyser som har gjorts visar att de här stora projekten de har ofta ger ofta en nytta som motsvarar kanske 20-30% utav kostnaden. Smakt på popcorn och öl. Nu ska vi göra detsamma, men nu ska jag spela en ny musik. Så tänk på det sötman och bitter eller beska när jag spelar den musiken. Förändrades upplevelsen av sötma respektive beska när den andra musiken drog igång, den med lite högre toner? Mm. På vilket sätt? Det växlade, ja. Man upplevde mer beska, var det någon som sa här? Nej, jag tyckte att det var först då det gick att äta. Det var då det gick att äta, okej. Okay. Det var för bäskt innan. Ja, det var jättestor skillnad. Ja. Vi ska följa de här soldaterna i ett krig som är på senare delen av 1700-talet. Och det är mycket beroende på att då kan man få tag på historiskt material som man kan liksom följa en soldat nästan i varenda rörelse som man är med under ett krigståg. Kring Saimaa i Finland här. Det området fick Sverige avträda efter ett krig 1743. Och det är det som kungen tycker att det där ska vi erövra tillbaka nu. Och då gör man upp en stridsplan för det hela som skulle utlösas nu den 4 juli 1790. Och då skulle huvudstyrkan, de skulle komma längs den här vägen som är markerad här. De kommer ju norrifrån här. Så skulle de gå runt den här viken där och så skulle de upp och ta sig in i det här området kring kyrkan. Det skulle huvudstyrkan göra. Och i den styrkan så ingick då
soldaterna ifrån Knivsta och Hidinge.